tajt med tid, så vi kör på här. Okej. Okay. Ja, jag vill ha 4 siffror av dig. Ja. Alltså, beroende på hur många siffror du sätter får du får pengar för varje siffra och så vidare. Ja. Så vi kör bara. Ta 4 siffror. 4 siffror? Jajamän. Hur? 1 till? Ja, 1 till 9. Okej, okay, jag tar 5. 0 till 9, vad sa du? 5. 5. 7. 5, 7 och 3. Och en till? 3. 5, 7, 3, 3. 5, 7 och 3. 4 siffror. Jaha, 5, 7, 3, 8 också. Ja, bra. 8. Ja. Det är bra, Christer. Ja. Ja, du satt 8, vad bra att ja. Du tog den. 3028 var rätta koden. Men det här ger dig alltså 500 spänn extra på jackpot, alltså 1500 kronor. Men okay. Sen får du den här väskan med pengar också. Så okay. Jag tar ihop allting och så får jag över det på ditt konto.